Vid autism talar man ibland om kamouflering. Vad är det för någonting? Varför är det viktigt att hålla koll på det? Det och om en möjlig lösning på det i den här videon. Hej, Erik Donnell på Livet med NPF. Autistic masking, det är ett vedertaget begrepp. Att maskera eller kamouflera sin autism. Eller snarare den svårighet att passa in i olika sociala sammanhang som många med autism kan uppleva. Varför gör man det? Och vad kan det resultera i? Ja, för den som inte själv har svårigheter med social interaktion kan det vara svårt att föreställa sig vilken stor sak det egentligen är. Och hur komplicerat det egentligen kan vara att smälta in socialt. Vårt sätt att agera på i samvaro med andra kan öppna eller stänga dörrar beroende på hur vi uppfattas. För de flesta så kommer det naturligt att följa det sociala spelets regler. Det är något man har lärt sig sedan man var liten och ofta har rätt bra koll på vid 5 års ålder. Men om man inte har så lätt för det kan man uppleva att man kanske missar en del i livet. Såväl privat som i skolan, arbetslivet. Och många maskerar därför sina sociala svårigheter. Eller att man har andra sociala preferenser beroende på hur man ser på det och upplever det själv. Och det kan innebära att man på olika sätt kopierar andras beteende för att liksom passa in. Även om det känns fel eller onaturligt för en själv. Den här kamoufleringen kan vara någonting som man gör utan att tänka på det. Eller så kan det ligga mycket arbete bakom det. Man kanske tränar på att se ut som att man tycker om att ha ögonkontakt till exempel. Även om man inte gör det. Eller man kanske skämtar på sätt som andra verkar uppskatta. Man vill bli accepterad och omtyckt så man kamouflerar sig. Och det här kan förstås kosta väldigt mycket energi. Och man kanske också känner sig falsk eller att man inte duger som man är för att man inte beter sig eller vill bete sig på samma sätt som till exempel klasskamrater eller arbetskamrater. Och många är så duktiga på att kamouflera att det försenar upptäckten av autismen och det stöd man kan vara i behov av kanske uteblir. Nu finns det program för att öva upp förmågan till social interaktion för barn redan från 1 års ålder. Och det har givit goda resultat i studier. Kanske kan det vara ett sätt att slippa eller i alla fall minska känslan av att man förställer sig om man har lärt sig det sociala språket samtidigt som alla andra. Är det här lösningen för att undvika att en så stor del av personer med autism drabbas av depression? Eller skulle det rent av kunna förvärra den? Skriv i kommentarsfältet hur du tänker. Du kan klicka på skärmen just nu om du vill veta mer om autism i videon Vart tog Asperger vägen? Jag hoppas att du gillar den här videon. Vi ses i nästa.